Tjenare! Välkommen till Gräsklipparmannens verkstad. Idag är det måndag. Klockan är 3:15 så vi ska snart gå hem. Men vi har ju lovat video nästan varje dag här så vi får ju göra det då. Igår pratade vi om bensintrimmer, en liten trimmer. Idag tänkte jag vi ska prata om ni som vill skaffa en liten trimmer, en liten eltrimmer. Och varför inte Ryobi tycker jag är jättebra. Så länge vi inte köper bensinmotorer. Ryobi, för det är ren skiten. Inga bensintrimrar, inga bensingräddklippare. För det är ren skrotet. Vi tar inte ens in de maskinerna och reparerar dem. Så jag är ärlig med det i alla fall. Det finns två varianter som är storsäljare. Den ena ser ut så här. Den har inget justerbart handtag. Den har ett konstigt handtag att hålla i. Och den är inte skön att hålla i huvudtaget. Utan jag rekommenderar verkligen inte den här maskinen. Den här kostar utan batteri 500 spänn, 600 spänn. Med batteri så kanske den kostar 1000-1100 spänn eller någonting sånt där. Då får man med ett 2 amperes batteri då. Va? Och de här batterierna, 18 voltarna, de passar ju en jävla massa maskiner. Alltså, typ, nu har inte vi så många. Vi kan gå bort till butiken och titta så här. Men vi använder mycket skruvdragare. Jag är Makita-kille. Jag älskar Makita över allt annat. Men det är proffsmaskiner. Men de här duger för oss i verkstaden, de här maskinerna. Och det finns ju lampor, det finns massor med grejer. Men vi går bort till butiken och tittar lite vad det finns. Och där passar de här batterierna utmärkt, alla de här små batterierna. Det finns fläktar, lampor, lödkoppar, det finns allt. Så här liten slip som använder jag när jag slipar upp kärser, honar upp pumphusen och det. Så det finns massvis. Men det jag vill säga, kan du plocka upp den, Jakob? Jajamensan, det löser jag. Ja, packa upp den. Så den här tycker jag definitivt inte ni ska köpa. Utan ni ska köpa den man kan justera handtag, justera motor och alla har. Och så ett lite godare grepp i då. Och den här maskinen har ju pajat, den är inlämnad för den har ju pajat elmotorn här. Man kan se att om du tittar på motorn. Den vi ska se, jag ska slänga ett batteri där också kanske. Så den är ju bränd den här motorn. Jag ser. Ni ser, den är helt bränd. Och varför bränner motorn? Jo, det finns bara en. Om du kör den i gräs och det börjar ta i, så får man lätta på maskinen lite grann och kanske måla ner det lite. Man får inte höra att maskinen går ner i varv. För då tar det väldigt stryk på motorn. De här motorerna går att byta, men det är inte lönt att byta på den här modellen. Men det är lönt att byta på den andra modellen som vi ska visa. Så det här tycker jag definitivt. Köp inte om det inte går att justera där och justera där och ett godare grepp. Då är det bättre att slänga på 500 spänn så får ni en mycket bättre maskin. Men nu packar jag upp en ny maskin där, så jag tänkte vi sätter ihop den samtidigt då. Så kan vi ju se hur man gör det. Så maskinen kommer ju så här. Levereras med en laddare. Dock ingen snabbladdare. Och det är ett 2,5 amperes batteri. Funkar bra till en skruvdragare, någon annan småmaskin som ni kan ha det i. Trimmer tycker jag inte. Det håller max 25 minuter som batteri. Det är nästan bättre att ha ett 4 amperes batteri. Då kan vi trimma en timme ungefär. Om ni är snälla mot trimmen då, så inte kör högt gräs eller någonting. Utan småtrimma lite runt trädgården och lite runt rabatter och lite sånt där då, va. Så det är väldigt skillnad på batterierna. Där är 2,5. De är lika stora ungefär. Där är 4. Så det är bra mycket större. Och ett sånt här batteri kostar en 1000-lapp. Men det är värt det. Ni får med det när ni köper maskiner oftast. 2 eller 2,5 amperes. Alla har ju olika paket. Jag vet att de säljer på Jula, Bauhaus. Ganska billiga paket, va. Vi säljer även här på Fjärrås Lantmanna då. Men jag tycker köp det paketet och så tillägg och köp ett 4 amperes batteri. Finns ännu större också. Men 4 det är lagom. Då maskinen är fortfarande ganska behaglig att göra med då. Men vi sätter ihop den här så länge då.
Så det är inga problem. Sen får vi tänka, Ryobi är en ganska billig maskin. Men det är ganska billiga pengar också för de här. Och de håller. Visst, motorerna går sönder, men de går att byta. De går att byta till ganska billiga pengar. Och jag tänkte vi ska göra det i en annan video. Då ska vi visa hur man byter en elmotor. Och den ser ut så här. Så skulle man råka bränna motorn i denna, nu inte denna, glöm den. Men den här, om ni köper den här så går den här motorn att köpa för kanske en 300-400 spänn eller någonting sånt där. Och så byter man motorn helt enkelt. Så det gör vi i en annan video. Men nu sätter vi upp den här så får vi se vad det här blir. Ja. Ska vi se då. Det var ju länge sedan jag monterade en sån här maskin, men de är lätta att montera. Så ska det vara en liten skruv i där också. Jag vet inte om Jakob sölar väck den skruven någonstans. Men Jakob, fick du med en liten skruv någonstans där? Jag har ingen skruv. Nej, okej. Det ska vara en liten skärmskruv i alla fall med där. Det ska finnas en liten påse. Okej. Ja. Nej, men den ligger säkert här på golvet eller någonting. Det ska vara lite skruv där. Så. Ja, men den ligger någonstans. Men så som jag gjorde nu och så i med en liten skruv där. Jag tror det är en stjärnskruv eller någonting då, va? Och så får man ta bort den här också. Det är den som skär av snöret här. Så är det klart, va? Så. Ta bort det här jävla kletet där. Men så ser det ut i alla fall. Och så har vi 2-amperes batterier. Så. Nu är det så här då att fördelen med denna är att du kan justera handtaget hur du vill. Vi säger det blir bra. Du kan justera huvudet. Så. Du kan justera längden på stången. Så man kan få den. Jag tycker den, ja, där någonstans är det nog lagom för mig. Så det är bara att dra åt den. Så. Och sen kan man ju, om man vill köra kanter och grejer så funkar det jättebra. Ja, och sen har du även justerbar här. Du kan justera den så. Om du vill köra på det på, du kan justera så, du kan justera så, du kan justera så, du kan justera handtaget. Väldigt bra. Väldigt lätt. Väger ju ingenting. Vet du vad som hände? Jakob kom med skruven. Den låg i kartongen. Så den skruvar vi här. Så. Glöm inte det, för annars kan det fästet försvinna där, vet du. Det är bara att dra i den där. Det är klart, nu har du glad för att man kommer ut. Nu ser vi hur det är skit. Nu ska vi se. Vi får köra på kärnan där. Så i alla fall, den här trimmen heter, det är en 18-voltare. Levereras med ett batteri med laddare. Kolla noga på kartongerna, för ibland så levererar de bara maskinen. Så har ni batteri till Ryobi så kan ni bara köpa maskinen för 1000-lapp. Annars köper ni hela paketet. Och det finns säkert större paket som kostar kanske 2 500. Får ni med ett 4-amperes batteri och ett 2-amperes batteri. Eller 2,5. Så det är väldigt bra. Den här trimmen heter, ska vi se här vad den heter. Den heter RTL 183225F. Så är det något annat paket så kanske det heter E eller någonting i slutet, om det är någon annan batteri eller någonting. Så det säljs en massa olika funktioner. Eller massa olika batterigrejer. Men så ser den ut i alla fall. Och speedy. Jättebra.
Och framförallt gillar jag ju att man kan byta ut motorn lätt i den. Om den skulle gå sönder. Den är inte ens värd att byta ut motorn. Ni ser ju skillnaden här också. Det är en jävla skillnad på de här två. Det här är ju en riktig kalanka-maskin mot den här. Ser ni? Väger ingenting. Den är skrot förresten. Den slänger vi. Den kan du slänga, Jakob. Jajamensan. Men ja. Jag hoppas det här hjälpte här nu. Att vill man köpa en liten trimmer, el, ganska billig, så köp den här. Den är jättebra. Och vi har sålt den här många år. Och de håller så länge du inte bara mölar i gräset. Utan man måste höra på motorn att det nästan inte... Om motorn nästan stannar och man fortsätter att mala, då bränner man motorn till slut. Så var lite försiktiga. Det är ju bara att backa undan trimmen lite och så köra igen, va. Så är det. Så vi har någon kategori trimrar eller någonting, så ser vi till inom ett par veckor så byter vi en sån här motor, så vet ni hur vi gör det med. För jag tror att många av er har haft sån här trimmare. Så har de brunnit i motorerna och så har ni bara skickat dem rätt i container. Helt meningslöst. Ni kan ju laga en sån här för liksom för 500 spänn. Så jag tycker det är onödigt. Så hoppas det här hjälpte. Ha det gött. Glöm inte att prenumerera och gilla och släng ut en kommentar. Ha det gött, hej!